De är iväg, vi har på innerspåret The Onion. Långt ut i banan kommer hastigt 6 i Vita Broline. Som tredje häst följer 3 Lutin Designy. Där bakom har vi sedan 4 Mont Tourbillon. Men i ledningen ett The Onion följt nu i rygget av 6 i Vita Broline i andra spår. Sedan 3 Lutin Designy. Ut i tredje spår har vi under avancemang 4 Mont Tourbillon. Vi har nummer 1 The Onion på väg upp mot loppets första 5. Nummer 1 The Onion avverkar 500 meter efter en 11,5. Har på utsidan 3 Lutin Designy. I tredje spår sitter 4 Mont Tourbillon. I rygg på ledaren har vi 6 i Vita Broline. På utsidan om i Vita Broline i andra spår 2 Marcon Lepp. Ut i tredje spår sen också 5 Armbrød Gile. Invändigt i tredje par har vi 7 Hickory Alma Höst. Sedan följer i andra spår 8 Keystone Triton. Men när de går ut på den sista bortre långsidan med 700 meter kvar utav Elitloppet SAS 1984 har vi ett The Onion i ledningen. Får på utsidan 4 Mont Tourbillon. Varvet öppnas efter en 12,5. De är 500 meter från mål. Vi har ett The Onion i ledningen. Har på utsidan 4 Mont Tourbillon. Med som tredje gäst följer 6 i Vita Broline. Ut i spåren sedan också 2 Marcon Lepp. I en dryg längsledning på väg in på upploppet har vi ett The Onion. Närmast följt av 4 Mont Tourbillon. Det är nummer 1 The Onion bakifrån. Närmar sig 4 Mont Tourbillon, 6 i Vita Broline. Det är fortfarande dock ett The Onion. Bakifrån kommer 6 i Vita Broline. Längre ut i banan 2 Marcon Lepp. Men det är nummer 1 The Onion.